kör vi på svenska. Idag ska vi vilja prata om matbutiker. Ja då! I staden Karlskrona som jag bor i, en gång Sveriges näst största stad, för 300 år sedan, finns det 7 olika typer av matbutiker. Vi ska gå igenom pros and cons på alla 7. Nu kör vi! Låt oss börja med ICA Maxi. Jättestort, tar jättelång tid att gå ner. Man ska hämta brödet, men längst ner i motsatta riktning. Och sen när man går tillbaka så är det liksom så här klaustrofobiskt, höga hyllor. Och lite trångt framför kassorna så här. Så jag... Nej. Och sen bredvid har vi då Coop Extra, som tidigare var Coop Forum. Blue to red. Och en av mina favoritbutiker förmodligen i staden. De har färska grönsaker. Inte så jättelångt att gå. Och det finns en naturlig slinga att gå i med mycket utrymme rent visuellt när man kommer mot kassorna. Butik nummer 3 i Willys. Det finns 2 stycken. En stor och en liten. En lite mindre som är lite närmare där jag bor. Och där brukar vi gå och handla. Och det är en liten butik som har precis allt du behöver. Och det kostar helt okej priser. Trevlig personal. Och bara... It works. Sen har vi det senaste tillskottet till stan och det är ju City Gross, som är så här jättestort och jätteljust och jätteblått och gult. Och det är liksom, det ligger bra till, man kan parkera bra, man kommer in lätt, det brukar inte vara så mycket kö i kassorna. Inte världens bästa utbud vad gäller ekologisk frukt eller grönsaker, but still ganska trevligt och ljus när man går där i gångarna. Sen kommer vi till Hemköp, jättedyra Hemköp in i stan där man oftast går in för man ska upp till övervåningen där Åhléns ligger. Och Hemköp är, ja... Ska man gå på bio så har man inte så många val att välja på, då blir det Hemköp, för det är billigare än godisbutiken. Och de, ja, inte det roligaste och fräschaste stället i stan, no offense. Men, nej. Och så har vi då tyska Lidl, som inte ser ut som Lidl brukar se ut, för de brukar ju se ganska exakt liknande ut. Men för att de skulle få lov att flytta in i lokalerna vid Lokstallan här borta så var de tvungna att bygga ett hus i tegel. Så det är liksom en liten special Lidl. Men min grundidé är liksom... Att jag litar inte på matbutiker som säljer datorer. Däremot så säljer de såna här yoghurt, såna här vaniljyoghurtgrejer som bara finns där. Jättegoda. Jättegoda. Och så sist ut har vi då härliga, underbara Netto som känns mer som en, liksom en liten lågprismarknad för andra grejer. Liksom man ska handla typ ett racket till stranden eller man ska handla ett fotbollsmål som jag gjorde en gång. Men det är inte fräscht för 5 öre och det är lite så här instängt och lite smutsigt och ja... Nej. Nej, jag föredrar brutto. Berätta gärna vilka matbutiker ni har där ni bor, för det här är ett ämne som ungdomarna som vloggar som är 17-18 år inte riktigt tar upp. De har liksom inte riktigt kommit in här med matbutiken. För Coola Varma Martin säger att det här är någonting man borde prata om ibland, så man liksom fyller the void, som man säger. Och idag var det ju torsdag, så jag hade köpt ärtsoppa på korv, som där ni vet. Och ingredienserna till pannkakor som Ann-Charlotte skulle reda till lite senare på kvällen. Allt sammans låg i den Hemköpskasse som jag höll i min högra hand. Men nu ställde jag ner kassen på Nordstans kalla betonggolv, tittade trubaduren stint i ögonen och så svarade jag honom. För jag är mitt emellan, lagom och alldeles normal.